med mig så vi kan få kaffe. Spanar du eller? Nu spanar man. Vänta in dem. Det är ett vak vi behöver här. Ja, endast ett vak. Det verkar vara jävligt långt bort. Nej, var det där? Nej. Nej, så var det. Ser du lite kaffe eller? Det kanske funkar. Jävla fin kaffe ändå. Det här var susande. Sen jävlar ska man ut och ta de jävlarna. Någonstans här. Nej. Kappa.